Ers majestäter, kära publik, jag ska framföra en visa då på enklast möjliga vis. En röst och en akustisk gitarr. Det blåser kraftiga vindar. Förändringarnas tid är här. Det ringer på våra dörrar. Är det till glädje eller till besvär? Det beror inte på vem du är. Det beror bara på vad du gör. Den som blundar kan inte se att det finns ingenting att vara rädd för. Här kommer den nya tiden. Här kommer den nya tiden. Den nya tiden är här. Vi lever mitt i ett under där vi kan påverka allas väg. Ska livet vara fyllt av glädje för alla eller bara för en del? Det beror inte på vem du är. Det beror bara på vad du gör. Den som blundar kan inte se att det finns ingenting att vara rädd för. Här kommer den nya tiden. Här kommer den nya tiden. Den nya tiden är här. Vi är alla med i den ständiga förvandlingen.